Una firma, ve. Ska vi gissa vad vi har varit. Mm. Kolla här. Nu filmar vi inte en enda fisk. Vad tog alla fiskarna vägen? Där då. Mm. Oj, det är två hajar. Tre. Det ligger den där. Var? Var ligger det? Där är en till. Åh, kolla! Man trivs med honom där. Mm. Varför tar du bara på den fisken? Thank you.